Men på medeltiden verkar man inte ha varit så rädd för spindlar egentligen. Nej, faktiskt. Alltså, spindeln idag är ju ett väldigt föraktat djur och många människor är rädda för den, inte bara du och jag. Men på medeltiden så beundrar man detta djur. Kanske inte just den här chilenska fågelspindeln, men däremot de spindlar som vävde nät. Mm. Därför spindelnät, det såg man som en fantastisk konstprodukt eller en hantverksprodukt. Och det var just det som den fick symbolisera, den skickliga hantverkaren. Och det kan man se i de här medeltida bestial djurböcker som man skrev då på 11, 12 och 13-talet där man skildrar djuren utifrån ett moraliskt och symboliskt perspektiv. Alltså inte beskriver djuren så som de verkligen var och hur de levde i naturen. Och med rätt bristande zoologiska kunskaper, för visst var det så att man trodde att spindeln var en mask på medeltiden? Ja, det är riktigt. Man kategoriserade den som en mask, precis som skorpionen hamnade. Hur hade man fått för sig det? Nej, det var därför man visste inte riktigt hur faktiskt spindlar blev till. Man trodde att det som liksom bara kom till ur det förmultna, ur trä, ur marken, ur lik och sånt. Det var liksom små insekter, det var maskar, det var skorpioner och det var spindlar. Man trodde att de bara dök upp ur det här. De här kategorierna som de använde var inte så viktiga för dem. Det vi tycker det är viktigt, därför vi lever efter Linné och där är det viktigt vilken familj och vilket släkt det tillhörde. Men man tänkte inte så då.